Okej, då är vi dags, då är vi dags. Då är det dags för avsnitt 1, säsong 4. Och nej, det känns bättre nu. Det känns bättre än igår. Igår när jag spelade in klippet så kändes det lite så där shit, alltså ska man börja med det här igen. Men ja, nu är det roligt. Det är kul igen. Jag har kollat igenom laget och förutsättningar och lite så. Vi ska titta på det såklart. Men det känns bra. Det känns bra. Vi kan börja kika på den här bilden. Och så ser vi då att det har gått strålande under den här saven. Kanske lite väl. Ja, skitsamma. Grön plupp betyder ju uppflyttning. Röd plupp betyder ju nedflyttning. Så kikar vi 09:10 då, så åkte de ner. Stannar kvar i Championship ett år, men sen trillar de ner igen. Och sen så trillar de ner igen då. Så det var ju två kaosår. Och nu har jag inlett med tre fantastiska år. Uppgång, uppgång, uppgång. Nu är vi Premier League. Det ska bli jätteroligt. Ska vi se lite vart vi står. Truppen som jag har haft kommer inte klara det. Så att jag har behövt köpa in lite spelare. Vi ska titta på det alldeles strax. Men på det stora hela, jätteroligt, jätteroligt. Och jag är glad, jag blir glad när jag ser på forumet att det frågas efter saven såklart. Jag vet ju att det är många som har följt den och det är tur att det är några i alla fall som har flaggat till och undrat, vad fan håller du på med liksom? Kom igen, kör, det är ju kul där. Och det är jävligt roligt, så att nu kör vi. Vi börjar med att titta på våra. Vi kollar på transfermarknaden först. Vi gör det. Övergångar. Övergångshistorik. Så här ser det ut för mig. Som ni vet. Vi gör här. Vi tar här först. Som ni vet så har jag släppt ett gäng förra säsongen. Jag har gått igenom några stycken. Eller de flesta kanske. Och det är för att de inte håller klassen. Tyckte jag. Inte ens i Championship. Så de har fått gott. På ett eller annat vis. Vi kan kolla på Adovani. Han var värd 2 miljoner. 4,5 nu. Ja, jag hoppas att han gör ett bra år. Eller en bra sejour överhuvudtaget. I Brentford. Skitsamma. Det gick ett gäng förra året. Och för att täppa till den luckan. För jag insåg efter en stund att shit, truppen varit skitliten. Och ni vet ju alla hur det är liksom i verkligheten. Alltså en liten trupp. För en nykomling i Premier League. Det är ju lika med första parkett på slakthuset. Så att jag var tvungen att stärka upp. Så vi ska kika igenom killarna jag har tagit in. Så vi börjar med första killen. Ian Vigors. Skotte. Tanken är att jag vill ha in lite mer folk som har lite mer rutin från högsta serien. Eller i alla fall lite snabbare tempo och lite mer allvar på något vis. Den här killen har spelat i skotska ligan hela tiden. Klättrat från tvåan till uppe med Inverness i Premiership, sen ner igen i Championship. Sen har han lidat med både Ross och Motherwell. Har gjort det bra tycker jag. Så att han kommer. Vi spelar med Adam Forshaw ute på kanten och han är ju egentligen en central figur. Så att jag vill stärka upp vänstern i och med att Barsham inte fick förnyat kontrakt. Så att Vigors kommer få spela på vänsterkanten. Och gör ett bra jobb där så har han den abonnerat. Nästa kille in, David Jones. En central spelare. Jag har ju tappat lite på mitten också. Så att jag behöver förstärka upp här. En 31-åring, en walesare. Han spelade med Wolves och Wigan i Prem. Sen har han varit nere i Championship och sen i League One. Så att det börjar väl dala lite grann för han. Men jag tänkte ändå att han har rutin. Han är inte dålig på något vis. Så att det här kommer bli en backup-spelare, absolut. Gratis. Fint. Nästa, Will Overton. En free transfer. En offensiv mittfältare. Men jag kommer nog spela honom på
en central position. Han kan spela på väldigt många positioner, vilket jag gillar. Jag har varit inne på det förut och jag vill gärna ha spelare som kan spela på flera platser så att man kan alternera runt lite. Lite svag, men det är klart, 67 kilo, det är inte mycket att hämta. Han får ta igen det på tekniken och på fasta situationer. Rutin från AZ, jättebra, spelat bra de här åren som har varit, tycker jag. Så att ett bra tillskott. Nästa kille är Ragnar. Du vet, farbror som inte vill bli stor. Augsburg, 30 år. En DM, men mycket väl kan gå ner och lira mittback. Jag tror att han kommer lira... nej, fan, han är ju mittback. Ja, han kan lira DM också. Ja, just det. Förstärka upp mittförsvaret, såklart. Spel från tyska ligan. Har också spelat AZ. Ja, jag tror på honom. 1,1 miljon, billigt. Dale Adams från Plymouth. En ung kille. Jag, en anfallare. Vi har ju lite tunt eftersom Chopra lämnade. Eller fick inte ett nytt kontrakt. Så att vi måste förstärka där uppe. Inte nu då. Men han kommer att bli ett tillskott för framtiden. Hoppas jag. Fick lägga lite pengar på honom. Men nej, jag tror på honom. Sen har vi ju killen med choklad i. Adebayor från Fulham, 12 miljoner. Börjar komma till åren, men fortfarande väldigt bra stats för Premier League, tycker jag. Och vi är nykomlingar, så att han kommer vara med och hålla oss kvar. Det är jag helt övertygad om. Bra fysiska värden. Fortfarande bra på avslut och på huvudspelet. Också bra på fasta situationer. Kanske inte så mycket på frisparkar, men på straffar kommer man få med att lägga om det blir så. En bra kille. Bra kille. Som ni ser, han har ju fin rutin. Varit med och lirat på många i många lag, så att säga, av dignitet. Så det är jättebra, jätteroligt. Och sen sista killen in är Yttergård, Ruben. Free transfer, 28 år. Också en central pjäs. Tror mycket på. Bra grundkondition, bra arbetskapacitet. Hyfsad teknik, eller bra teknik tycker jag. Ett bra passningsspel. Bra värden på de psykiska. Han är beslutsam. Bra koncentration. En bra ledaregenskap tycker jag. Leder till tyska ligan. Innan det här. Har väl... men tycker det... Gjort en bra karriär. Så det är de in. Och nu ska jag inte gå igenom det igen. Men jag kan väl nämna det att... Vi har lagt ut nästan 23 miljoner på de här spelarna. Och värdet på dem just nu är 53. Så att vi har ju verkligen fått underpris på alla i princip. Adebayor har vi ju betalt lite för mycket för, och Dale Adams har vi betalt lite för mycket för. Men tittar vi på Overtum, 11 miljoner. Yttergård, 10 miljoner. Vigors, plus 10. Så bara på de tre har vi ju 30 mil. Ja, det är de 30 då. Så det känns jättebra. Det känns jättebra. Ut, inget konstigt. Ni har sett dem. Lånen till Linfield, inget snacka om. Vi kan kika på truppen. Fortfarande har vi bara en keeper. Måste fixa en ny keeper inför premiären. Måste verkligen skaffa en ny keeper. Salvan har gjort det bra, men det går inte att ha en keeper i truppen, det är helt omöjligt. Tittar vi på lagdelarna, så har vi jag tycker det ser bra ut. Den här Jack in the box. Han tänkte jag faktiskt inte lira med den här säsongen heller. Jag tänkte låna ut honom faktiskt igen. Men innan jag köpte Ragnar, så tog jag upp honom i A-laget. Jag tänkte, men fan, vi ger han en chans.
Det kan vara bra för utvecklingen. Han har ju ändå potential på 4 stjärnor. Nej, men vad fan, köp honom. Ja. Och sen köpte jag in Ragnar. Och så tänkte jag, nej men han får vara kvar. Jag petar inte ner honom, han får vara kvar. Han får hoppa in, får köra lite kuppmatcher och sådär. Det kommer bli fint. Jag kan försöka minnas det där, han har 1,5 stjärna. Kanske kan peta upp honom till 3 eller någonting. Ja, hur som haver. Mittfältet. Vi har 2 DM nu, det är bra. För ibland vill jag köra med 2 DM. Ibland en. Och då är det bra att inte bara en. Jag hade ju bara Ferry förra året. Så det där blir jättebra. Forsa och Wallis tycker jag spelar bäst på inner mittfältet. Och vi har förstärkt på ytterkanterna med Vigers och Overtoom. Det blir jättebra. Bellinger är kvar. Han vill ju lämna. Men nu vill han gärna stanna i klubben, så det känns jättebra. Och sen har vi förstärkt där uppe på toppen med Adebayor. Harris och Sow har ju gjort ett grymt jobb för mig under den här saven, det vet ni. Adebayor kommer göra ett jättebra tillskott. Han kommer verkligen ersätta Chopra med råge. Ni ser, han har 4 stjärnor. Så han är ju den bästa forward. Han kommer ju få spela såklart. Ja, vad roligt. Transfern har vi gått igenom. Laget har vi gått igenom. Har ni några frågor, så det är bara bomba forumet. Mer om, så ska vi, om ni vill ha en screenshot eller whatever. Ska vi titta på ekonomin. 150 miljoner har chippats in på kontot. Fantastiskt. Helt jättebra, jätteroligt. Vi hade ju som sagt 30 plus någonting förra säsongen, vilket också var jättebra, för vi har ju alltid dammat kontot när säsongen är slut. Nu hade vi 30 plus kvar. När de slängt in en 120. Vi har 150 på kontot. Jätteroligt. Tittar vi på lönebudgeten, som inte har varit ens på miljonen förut, så har vi varit och tagit in lite spelare såklart. Och de har ju, vi kan titta på det. Tittar vi på lönerna, de har vi tagit in då. Forsaw, han har ju en klausul som jag bommade lite grann då. Han ska ju matcha bästa spelaren. Så att där gick jag ju lite på pumpen, lite grann, men skitsamma då. Adebayor 360, Overtum, Yttergård, Ragnar, Jones. Ni ser ju, de kliver in på fina summor. Så att det är inte konstigt att vi helt plötsligt gör av med nästan 2,4 miljoner på lön. Men vi har ju en lönebudget. Om vi tittar på, om vi fyller ut den helt, för nu känner jag kanske inte att vi ska fylla på någon mer spelare. Då har vi 4,3, vi har alltså 2 miljoner till godo. Drar vi ner och kikar på att vi fortfarande inte övertrasserar lönebudgeten, så har vi helt plötsligt 100 mil igen. Eller ja, 100 mil att jobba med. Så skulle vi behöva förstärka någonting, vilket vi inte kommer ha i den här prisklassen, så kanske vi pratar om, ja, vi kanske behöver talla på sådär kanske. Kanske ta in 2-10 miljoner. Jag har ingen aning. Då är vi ändå med råge. Det ser jättebra ut. Vi tappade Manchester United som samarbetsklubb inför förra säsongen. Och jag pratade med styrelsen nu inför den här säsongen, om vi kunde få en huvudklubb. Men de tyckte att nu när vi spelar i Prem, så finns det inte sån jättestor uppsida för att ha en huvudklubb så att säga. Jag hade väl haft kanske, ja, alltså något likvärdigt av Chelsea City eller något, Barcelona, ja, whatever. Men de tyckte inte att den ekonomiska uppsidan var så stor. Så de declinade den faktiskt. Så vi kanske istället får börja gnugga med att försöka hitta någon farmaklubb istället. Bättre farmaklubbar. Kanske ska fylla på. Nu har vi Havant, de är ju keffa. Linfield har varit ett bra tillskott, tycker jag. Vi kanske ska fylla på med mer bra, mindre klubbar. Vi får se. Vi får se lite vad som händer. På tränarfronten så har vi haft, vi hade ju fått 9 tränare förra året. Nu har de ökat den budgeten, eller vad man ska kalla det för, med ytterligare ett par. Så att vi ska försöka fixa till träningsfaciliteterna lite också. Eller facilitet. Förutsättningar inför träningarna. Vi kan titta på det förresten. Nej. Kom igen nu då. Bam. Lag. Hjälptränare här. Så har vi lite punkter vi behöver jobba på. Jag skulle vilja ha in en till målvaktstränare. Så inte Alan Knight kör båda.
Jag skulle vilja ha lite bättre på den offensiva delen. Kanske fyra här. Bollkontrollen är jättedålig med tanke på att jag spelar eller tränar mycket lag. Lagträningen blir bollkontroll. Annars tycker jag det ser ganska bra ut. Men det blir bra. Vi kan ersätta någon här, skjuta till någon där. Ja, det blir bra. Det blir bra. Premier League då? Hua. Ja, det blir super, super svårt i år. Det är ju ingen... Det är ju inget annat att säga om. Kommer vi över plats 15 så skulle jag bli väldigt förvånad. Väldigt förvånad. Vi kommer ju få kämpa runt strecket. Och det ska bli intressant. Det ska bli jätteintressant. Jag har ju liksom blivit lite bortskämd med vinster, kryss, vinster, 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 kryss. Genom de här åren. Så att nu kommer det börja ramla in förluster. Moralen kommer gå ner. Nu sätts ju det på prov. Så ja, vi får se. Tittar vi på förutsättningarna. Ja, men vad roligt då. Vi förväntar att ramla ner. Såklart tillsammans med Blackburn Aston Villa. Det är ju vi tre som gick upp. Ovanför strecket då. Eller det tilltänkta strecket där. Så har vi Nottingham, Reading, Hull, West Brom, Wigan, Norwich. Ja. Ah, vi ska inte åka ner. Jag sätter min hatt på det. Fan i mig. Omgångarna, ska vi titta då? Matcher där. Vi börjar mot Aston Villa. Borta. Aston Villa som hängde mig upp. Vi spelade två matcher mot dem tidigare. En kryss och en förlust. Så det blir tuff. Men det är en tuff premiär. Och ska vi avsluta lite med träningsmatcherna. Vi har haft fyra stycken. Fyra stycken. Bradford. 2-0. Ja, vi behöver inte gå igenom dem i och för sig. Så in. Kolla, Ragnar. Gjorde mål. Jätteroligt. Och Forsham. Inkonstigt. Inkonstigt. Sen spelar vi med ett Porta Down. Nordirländskt lag. Ja. Spelar med Linfield. Såklart. 1-1, jättedålig match. Inget att säga till dem, säga om. Usch. Sen spelar vi mot Kidderminster. Minster. 2-0. Också en jättebra genomförd match. Osman Sojo, båda målen. Jag försöker rotera runt lite och se vad folk passar bra. Och sen, ja, vad de passar för positioner. Och sen då Havant. De vi alltid spelar mot alla år. Jag ska plocka bort dem, men de är så dåliga. 6-0, Adebayor gör mål i premiären, hur man ska säga, hans första match då. Harry So gör mål, jättebra att de kommer in i målprotokollet tidigt. Och så Ragnar gör mål, han är grym. Grym. Ja, kul. Så såg försäsongen ut. Nu väntar alltså Aston Villa borta i augusti. Sen har vi Tottenham hemma. Sen går vi in i Capital One Cup andra omgången. Lottades mot Carlisle borta. Det ska ju bli en överkörning från vår sida då, såklart. Och sen har vi Arsenal borta 27. Ja, det blir en tuff månad, absolut. Skulle jag gissa så tar vi vinst såklart mot Carlisle. Och sen tror jag inte att vi förmäktar med att ta några mer poäng den här. Kanske att vi klarar kryss mot Aston Villa. Men jag tror det blir torsk både mot Tottenham och Arsenal. Och sen har vi... Oh, men kolla, sen är det Liverpool, United. Hemma då, men det spelar ju ingen roll. Everton är inget dåligt lag. Sen kommer City, Southampton och spelar bra. Sen får vi litet break på Blackburn, Nottingham, Cardiff, Reading, Hull. Det är ju lite förväntade bottenlag. Ja, spännande. Men som sagt, tills nästa gång, ha det bra. Vi hörs redan imorgon kanske, om vi har tur. Så att ha det bra, tjena!